Skriv upp att det finns en rikhaltig sortering av ostar här i landet. Känner du igen den här till exempel? Den påminner om Roquefort. Ja, den heter ädelost i den svenska fabrikationen. Den där röda osten, är det inte Edamer? Jo, den tillverkas ju numera också i Sverige. Men här har vi något mera helsvenskt. Speciaosten. Och herrgårdsosten med sin lite mera rundpipiga textur. Vad tror du det här är för någonting? Är det inte så kallade ostkuber? Jo, vad är det för ostsort? Jag skulle nog gissa på den där damerosten. Ja, det är riktigt. Nu kan man göra sånt här tilltugg av vilken ostsort som helst. Men smaka på den här. Ja, tackar jag. Nästa år skulle vår kära gamla Tore Wretman fyllt 100 år. Och det här är min variant av hans ostkuber. Vi kommer göra en röra med färskost. En schysst lagrad ost. Som vi blandar ihop till en god kräm. Rullar det som bollar i ett crunch som jag gjort av karamelliserade fröer. Med lite vinäger i på slutet och hackad persilja. Så vi börjar helt enkelt att riva osten. Så, jag väljer att spritsa upp ostbollarna på det här viset. Vill man så kan man lika gärna skeda upp dem. Men vila 2 timmar i kylen och sen så är det dags att rulla dem i crunch. Så, jag har gjort ett strössel av karamelliserade fröer och hackad persilja som jag tänker rulla mina bollar i. Jag har lite skvättvinäger och det får skapa lite syra. Det blir supergott tillsammans med nötter. Så, bollen, rull. Här har vi ett schysst, enkelt drinktilltugg som funkar i vilken trädgård som helst. Glad sommar!